Jag ska bara köra in bilen här. Tills vi till slut upptäckte den där lilla skillnaden mellan oss. Kör du Volvo? Ja. Vad kör du själv? Saab. Aha. Först försökte vi att inte se det som ett problem, utan umgicks som vilka normala par som helst. Det gick ju bra så länge vi skötte det snyggt. Utan någon som helst förvarning så kuppade den där jäveln bort mig ur styrelsen. Jag blev så jävla förbannad så jag gick direkt och köpte mig en Saab 9000. Ses. Och då köpte Rune en 960 exekutive istället. Till slut hade deras grabb växt upp och bestämde sig plötsligt för att flytta ända till USA. Tror inte de såg så mycket efter det. Jag hade precis varit och tittat på den nya Saab 9-5 när jag till slut tänkte, nu får det vara dags att lägga allt gammalt groll bakom oss. Vi måste ju börja prata med varandra igen. Jag har funderat lite grann då. Är det ändå inte dags att vi tar och lägger en del gammalt bakom oss? Det är klart vi är vänner. Det var då det hände. Vill du se min nya bil? BMW. Jag tvärvände och gick hem. Nu hade Rune gett upp för evigt. Vadå? Man kan väl inte köra Volvo hela livet? Det var det sista sveket.